Hiro, du är tillbaks i en video igen. Jajamän, det är inte alls samma dag, inte alls 5 minuter sedan förra videon. Det är bara en slump att du har samma tröja på dig också. Ja, samma bo. Vi brukar ha det här i vårt soff. Nej, ja. Nej, men du ska tipsa om 5 spel. Ja, du satt väl nästan i vägen på bilen hit och bara, Hiro, tipsa om lite spel. Ja. Och jag bara, okej, vad fan ska jag ta då? Jag spelar nästan bara bärbart nu för tiden, så det kanske är mycket bärbart här. Men jag har hållit mig till 5 olika format, 5 olika konsoler bärbart. Så vi sätter strax igång. Men, för er som kollar på hela videon, i slutet av videon så kommer vi låta ut biljetter till Retrospelsfestivalen. Just det. I Malmö, 2 september. Mm. Så häng kvar hela videon så får ni se hur man gör för att vinna dem. Det är nu alla spolar. Ja. Skitsamma. Yes. Första tipset. David har redan rynkat på näsan. Vi har Thor, God of Thunder till Nintendo DS. Mm-hmm. Bara du kollar på screenshotsen där så tror jag att du ändrar uppfattning lite i alla fall. Det ser ju två... Oj! Ja visst, ja visst. Så det var ett jättesnyggt 2D-actionspel. Innan jag pratar någon mer om det här så måste jag redan säga att det här jag säger nu gäller bara DS-spelet. Mm. Det gäller inte 3DS-spelet, det gäller inte Wii-spelet, det gäller inga andra format. Det här är bara DS-spelet. Aha. DS-spelet är en unik version. Okej, okay, det är alltså inte som 3D-spelet, vilket nej, man lätt kan tro. Absolut inte. Okay. De som har gjort det här spelet är WayForward. Mm. Vilka spel har de gjort, David? Jag känner igen namnet, men jag kan inte... Shantae, ja. DuckTales Remastered och till och med... Kontra 4 väl, om jag inte minns fel. Aha, oj! Ja, du vet. Oj, du då, det roliga var att jag tänkte faktiskt Kontra 4 när jag såg bilderna på det. Så det här är ett sidescrollande beat'em up. Jag tänkte lite Golden Axe, fast bara i 2D liksom. Mm. Du kan hoppa högt och lågt och du får nya attacker. Mm. Och under banans gång så plockar du upp nya medaljonger som gör att Thors hammare kanske agerar lite annorlunda. Du får power-ups liksom och grejer. Skitsvåra bossfighter. Den sista bossen satt jag nog med 10 försök innan jag tog han. Och, det här är en liten guldklimp alltså. Det måste jag kolla upp, absolut. Lite enformigt om man ska försöka prata lite skit om spelet också. Men det är inte så dyrt. Det finns typ inga svenska sidor som har det. Men DS är ju ganska dött allmänt på typ de större spelsidorna och sådär. Men för fan, när det är mässor och grejer, som Retrospelsfestivalen kanske. Mm. Kolla om någon kanske har Thor till DS. Mm. Inte något annat format, bara DS. Ja. Jag kan inte ha något annat att göra. Ja, men det är grymt. Det är riktigt bra. Mm. Nästa spel. Vi går till ett av mina absoluta favoritformat också. Codename Steam. Mm. Visst ser det konstigt ut? Ja, men Steam brukar ju vara bra. Alltså, jag menar så här, man tänker lite ånga och grejer. Ja, precis. Lite steampunk så här. Ja. Codename Steam tror jag släpptes för 2 år sedan nu. Och om jag inte minns fel... Nu kan jag ljuga, men jag för mig att det är samma gäng som gjorde Fire Emblem. Mm. Så det här, du har ju koll på Valkyria Chronicles funkar. Mm. Så ni som har koll på hur det spelet är vet direkt vad det är för typ av spel. Ni som har koll på exempelvis XCOM eller liknande spel. Alltså turbaserade strategispel, men det här är i tredje person. Så du har ditt lag med diverse engineers och healers och de kanske har granatkastare eller snipergevär och grejer. Och sen får du flytta dina 5 soldater eller vad det nu kan vara. Och sen är det motståndarens tur. Och ser du inte soldaterna, då kan du inte skjuta på dem. Utan de måste stå i line of sight och grejer och sådär. Och jag tror att en gameplay-video ger mer om vad det här spelet är än vad det är att förklara det. Mm. Men det här spelet kostar ingenting idag. Mm. Alltså kollar du på exempelvis Prisjakt så får du det för 150 spänn. Okay. Och jag hade svinkul med det här. Mm. Självklart, alla spel har någon sorts flå. Mm. Det är så enkelt det är. Men för fan, spela Codename Steam. Jag tycker att det här är bra. Om man gillar, vad ska man säga, strategi. Ja, det är ju lite strategi. Mm. Om man jämför så finns ju exempelvis vad heter det? SteamWorld Heist. Mm. Finns ju också att köpa på diverse format. Det är det jag tänker lite på. Det är 2D-strategi, vad tänker jag. Ja, precis. Där är det ju mer 2D, men det här blir ju 3D person. Mm. Och ja, kolla upp videon, det kostar nästan ingenting. Mm. Funkar med Fire Emblem Amiibos. Jaha. Så vill du spela med Marth, Roy, okay. Vad är det med Ike och Lucina, så kan man ha dem i sitt lag liksom. Coolt. Det är ganska coolt faktiskt. Codename Steam, svinbra. Mm. Mera handhållet. Den här kanske är lite dyrare än vad de andra spelen är. Men det är ett jävla bra Gameboy-spel. Och vilket bra skick du hade för. Ja, tack. Förlåt att jag bröt. Jag tror jag köpte den av samma faktiskt. Ja, då är det inte så konstigt. Sanna skick. Mm. Jag hade turen dock att köpa den när den var riktigt billigt. Jag köpte också mitt UBB, typ 100 spänn. Ja! Då var kartongen ganska risig. Men vad går det för nu? Det är ganska dyrt det här spelet. Aha. Men en lös kassett.
ska ni bara spela spelet. Mm. För sen, han är ju en intergalaktisk ninja som tycker om att sopsortera. Så mellan banorna så är det små minispel med sopsortering. Ah. Så hur kul låter inte det liksom? Det är 2D-plattform kan man säga. Ja, det finns även 8-bitar, men då är det väl lite... Tänker jag fel då? Är det 2D då också? Ja, precis. Men där kör de också lite... Jag tror de blandar vissa spelmoment och grejer och sådär. Ja, men det här är... Ett allmänt bra spel bara. Ja, precis. Mm. Jag tror folk kan ha missat det. Och en lös kassett borde inte vara allt för dyrt. Löfte han 100-200 eller? Ja, 200 kanske där. Mm. Det är jättesvårt att säga. Och när den här videon kommer ut så kanske någon stor YouTuber i USA har visat att oj, det här spelet är så bra. Så har det exploderat på nätet och grejer. Ja. Bra spel. Någon annan som är i farten just nu, det är Crash Bandicoot. Mm. Alla sitter och spelar Crash på PlayStation 4. Just det. Den remastern. Och är du en av dem, tänkte du? Ja. Mm. Jag har hittills bara spelat igenom första spelet. Mm. Svinbra. Det är ju lite svårare än originalen var. Det är lite kul ändå faktiskt. Ja, de har ändrat lite typ collision och hopp och grejer och sådär. Men vi ska inte glömma bort att Crash-spelen på GBA är faktiskt riktigt bra. Jag måste erkänna att jag inte har spelat dem. De är ju mer i 2D, alltså tänk som Mario, att du springer från vänster till höger. Mm. Sen finns det vissa banor där du rider på grisar och allt det här som Crash håller på med. Det är lite det som då rider in ett och själva. Ja, precis. Men alltså de här, och det finns flera. Det finns, jag tror det finns två i original storyn i GBA liksom. Och sen finns det någon, det här jag tror det heter Crash Fusion och även Spyro på GBA. Det är ett bra spel. Samma sak där, jag tror inte de här är så jättedyra, men lösa kassetter... Mm. Till GBA brukar inte kosta så jättemycket om det inte är Fire Emblem eller Zelda eller Castlevania liksom. Så glöm inte bort att Crash är ett bra spel på de bärbara också. I alla fall GBA. Och när plockade du upp på Plops i Lämina, va? Ja, precis. Jag och Emily var där nu i sommar, precis innan jag gick på semester. Så hade han både ettan och tvåan. 150 spänn styck. Så det blev jag jättenöjd över. Kul. Snyggt. Men jag har sparat ett konsolspel också. Jag tror till och med det finns på PC. Det jag vet inte, jag har inte koll på det. Men det här... Idag kan man ju ändå se... Äntligen spel som jag har spelat. 360 och PS3, där kan man köpa billiga spel idag. Och just nu är det ju, kostar det ingenting egentligen. Alltså länge det liksom inte är... Alltså, du får ju för fan vilket jävla spel som helst för under hundringen känns det. Om det inte är något speciellt stort eller det var dåligt printer. Mm. Shadows of the Damned är så sinnessjukt bra. Alltså jag tycker det här är topp 10 förra generationen under hela 360 och PS3 redan. Det kan jämföras med ett lite snabbare Resident Evil 4 skulle jag vilja säga. Man kan slänga sig i sidled, du kan skjuta samtidigt som du går. Storyn är helt... Ah, den är bananas. Den är helt off the roof liksom. Det kan vara lite grov humor ibland. Aha. Men det här är så bra. Och du uppgraderar dina vapen och det är olika spelmoment. Du kommer till... Han är ju typ... Vad kan han vara? Mexikan eller från typ Puerto Rico kanske någonting. Så han bryter ju lite på sin engelska där. Och den här pistolen som han håller där, det är Johnson. Det är hans dödskalle, hans sidekick. Kan inte han hämnas någon som har dödat hans fru? Hans flickvän blir kidnappad. Så är det. Satan eller någonting sådär. Det var en originell story där. Ja, precis. Och sen i början av spelet när han typ åker på sin hoj och typ bara, vi ska till Devil Gate. Mm. Och han Johnson här bara, men hur vet du det? Jag läste på internet. Det är liksom. Och sen mitt i spelet så läser de typ så här sagoböcker. Kommer du ihåg dem? Lite svar. Jo, men det kommer jag ihåg. Det är typ lite så här skruvade barnhistoria. Ja. Alltså, tänk dig som Pippi Långstrump fast väldigt, väldigt mörkt. Mm. Och då försöker ju han läsa. Garcia heter han väl? Ja, just det. Han försöker läsa det. Men Johnson retar han ju för hans dialekt hela tiden. Liksom. Mm. Så det är ganska mycket humor och sådär. Det är humor, det är action. Det är varierande spel här för mig också. Att det händer lite olika grejer hela tiden. Ja, precis. Och när jag kollade på Tradera innan videon. Du köp nu 99 spänn. Ja, nice. Så det liksom... Ja, jag försökte hålla mig lite billigare i prisklassen på spelen idag. Så Emily spelade väl det här också, gjorde vi? Ja, jo, men vi fick... Vi körde allihopa samtidigt. Mm. Jag tycker att det... Och så är det Suda 51. Jag älskar Suda 51. Mm. Snyggt, Hiro. 5 härliga tips. Ja, som kanske inte är så... Alla har redan pratat om Yoshi's Island och... Mm. Vilka är bästa? Har du tvungen att utse ett? Oj, bästa av de här? Nej, jag säger nog faktiskt Shadows of the Damned. Faktiskt. Skulle jag sätta mig och spela ett spel direkt efter du drar nu så skulle det nog bli det här, tror jag. Jag måste kolla upp det där så fort jag kommer hem. Mm. Precis, bara DS. Mm. Det är jätteviktigt. Köper ni 3DS-spelet så gör ni bort det. Mm. Men... Redspelsfestivalen. Just det var där också. 2 september, Malmö. Ni får gå in på deras hemsida och läsa mer. De har gett oss 2 biljetter som ni kan vinna. Mm. Och då tycker vi det är såklart det roligaste att en vinnare
vinner bägge biljetterna. Mm. Så att du och din polare kan gå på festivalen helt enkelt. Mm. Det enda ni behöver göra är att kommentera på YouTube-videon. Mm. Skriv hej, eller skriv oj, det där Crash, det är så dåligt, det spelade när jag var liten. Eller skriv vad som helst, det är inte så noga. Skriver du något elakt så kanske ni inte vinner, utan håll er inom rimliga gränser. Och en liten tid efter den här videon så kommer väl Dave och Emily, tror jag, styra upp en klassisk. De scrollar och ja. Ni vinner varsin. Men kommentera bara, vad ni vill. Kommentera, så har ni chansen att vinna två biljetter. Och till alla Hero-spel. Nej, inget sånt. Det får räcka med. Och vi har ju faktiskt aldrig varit på den här. Men du ska förhoppningsvis kanske dit. Det ser ut som så, ja. Mm. Vi siktar på det i alla fall. Mm. Så det är bara att komma fram och snacka skit. Mm. Det är så vanligt, visa vad ni har köpt. Så det är ju isbrytaren liksom. Ja. Kolla hur det känns som en dans och liksom. Nice, jag ljög, det var jättedåligt. Ja, men gulli då. Ja. In och kommentera allihopa. Kommentera om ni har spelat något om det. Eller kommentera om ni säger, wow, jag hade ingen aning om att Thor faktiskt var ett bra spel på DS. Mm. Grymt. Hoppas vi syns på det som finns svaren. Yes. Peace. Peace.